Elsystemet. Bilens generator producerar ström som sedan lagras i batteriet. Generatorn drivs av bilmotorn med hjälp av en generatorrem. Om laddningslampan på instrumentpanelen tänds laddas inte batteriet tillräckligt. Laddas batteriet dåligt kan det bero på en sliten generatorrem eller att den är dåligt spänd. Är generatorremmen dåligt spänd slirar den och batteriet laddas dåligt. Är generatorremmen sliten finns det risk att den går av. Går remmen av kan batteriet inte laddas överhuvudtaget. Att batteriet laddas dåligt kan också bero på att generatorn är trasig. Tänk laddningslampan kan du utan risk åka till närmaste verkstad. Det värsta som kan hända är att batteriet laddar ur. Bilens batteri lagrar den ström som produceras av generatorn. Under vintertid är det viktigt att batteriet är tillräckligt laddat. Vid låga temperaturer kan ett dåligt laddat batteri frysa sönder Äldre batterier kräver ofta underhåll. Har din bil ett äldre batteri, kontrollera att det är vätska ända upp till markeringen i batteriet och fyll på med destillerat vatten vid behov. Moderna batterier är ofta underhållsfria, vilket innebär att de aldrig behöver fyllas på med destillerat vatten. Är bilbatteriet dåligt laddat eller urladdat går det inte att starta bilen. Med hjälp av ett batteri i en annan bil och startkablar kan man leda ström till det urladdade batteriet och på så sätt starta bilmotorn. Vid starthjälp är det viktigt att koppla kablarna rätt. Kopplas inte startkablarna rätt kan batterierna kortslutas och elektronisk utrustning riskerar att skadas. Gör så här för att starta din bil med hjälp av en annan. Koppla ihop pluspolerna med en startkabel. Koppla ihop minuspolen från den andra bilens batteri till en karossdel på din bil med den andra startkabeln. Starta den andra bilens motor. Starta din bils motor. För att skydda bilens elektroniska enheter är de försedda med säkringar. Säkringarna skyddar även mot brand vid kortslutning. Om någon elektronisk enhet skulle sluta fungera, kontrollera att alla säkringar är hela. De sitter antingen under instrumentpanelen eller i en låda i motorrummet. Ladda ner Trafico-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.